Jaha, golfhelg 2022. Och vi börjar med en välförtjänt bryggmästarens. Och sen så ska vi på Västerviks GK. Mycket varmare än förra året. Kommer det bli. När vi spelade med en tant med vantar. Jaha, då är vi iväg hörni. Ja. Mycket bra. Första hålet, vi kör Wolf. Inga mulligans på första. Du gör ju så här va? Nu får jag vem som har nerver här. Det är så viktigt.